Coola Cat. Han är så cool. Coola, men med lite glimt i ögat. Inga surmular som inte går här. Smile till Daniels. Vad är det för någonting ni gör här idag? En teater och vi ska spela den i december. Ungefär om 15 dagar. Hur känns det? Det känns jättebra. Jag gillar det. Kan vi ställa oss i en ring? Det här är ju ett integrationsprojekt, så det handlar ju mycket om att de ska ha tid att lära känna varandra, men samtidigt att man har något tydligt mål med det vi ska göra tillsammans liksom. Jag tycker det går väldigt bra. De blir mer och mer liksom uppsluppna för varje gång man ses. Några av dem har ju ingen aning om vad teater är. Har aldrig sett teater. Nu har vi varit med dem på teater och så att de flesta har ändå sett någonting. Men de är väldigt modiga liksom. De bara gör det. Så här. Så den här scenen ska ni göra liksom framför ingången precis. Så du kommer från biblioteket. Okay. Du kommer ganska långsamt. Och så ställer du den framför ingången, du vet, där dörren öppnas. Okay. Ja, den är helt tyst. Och det är kul att man inte behöver säga massa saker. Utan man kan bara... så här, försöka göra saker med kroppen och så. Det är kul. Spännande. Ja. Och något nytt. Har du sett teater förut? Har du varit och tittat på teater? Nej, aldrig. Det var första gången. Är det vi? Ja. Och dagens tidning. Är det dagens? Har du mått bra? Ja. Mycket bra. Att det är frivilligt och att det är kul. Alla vet att vi ses om en vecka på Stadsteatern. Mm. Och sen ses vi ju på onsdagen efter och då är det premiär. Dingin mo itong awitin makasakaling ikay magising ang matigas. Kören övar här bakom mig. Det är på Gräddhyllan i Tranemo kommunhus. Det är deras café, deras genomgångsrum. Det är där alla möts. Och det är så härligt att vi valde den här lokalen. För det är verkligen att låta de här kvinnornas röst höras i kommunhuset, som är en viktig mötesplats i Tranemo kommun. Jag har fått vara med dem som är som jag. Oftast behärskar jag flera språk. Och när vi sjunger på spanska, jag kände mig jättebra att jag kan länge språket och kan sjunga. Så. Sen en annan sak är att det var väldigt mycket gemenskap. Att sjunga tillsammans är ju, dels så känns det som att man når människornas hjärtan på något sätt. Det är en stark längtan hos många att få sjunga, och det finns ju till och med forskning nu som bevisar att olika hjärtan börjar slå i samma takt när man sjunger tillsammans. I'm 73 years old and this is a new experience for me. My daughter lives here more than 7 years and my husband is sick, he is dead. My daughter said, you must come out from the house, you must see other people. And now I'm very glad with the company of this woman, ladies. Stadsteaterns foyer är ett väldigt häftigt ställe att vara på, eftersom det är olika nivåer, och just den här pjäsen är ju som klippt och skuren, tycker jag, för det handlar ju liksom om skeenden och figurer som dyker upp och försvinner utan att någon har förväntat det eller kan ana att det ska hända, och det passar väldigt bra i det här rummet, tycker jag. Hit kommer ju nu en teaterpublik som ska se kabaret, som inte har en aning om att det här kommer hända. Så att, ja, det ska bli spännande att
att se detta idag, tycker jag. Ja, jag tyckte att det var bra. Det var första gången att jag spelade av teater. Och att kunna träffa svenska ungdomar, det var roligt. Skulle du vilja, om du fick möjligheten att spela mer teater, hur skulle du känna då? Ja, jag skulle gärna göra det. Men det var jättekul faktiskt. Det var första gången när jag spelade teater med nya vänner i Sverige, i svenska folket. De var jättesnälla mot oss. Jag visste inte om jag bodde i Iran. Det var aldrig jag kunde inte se den här teater om jag spelade. Finns det någon chans att du kan få stanna? Det ber inte jag. Det beror på hur dom bestämmer. Det finns ju en otrolig möjlighet att skapa en grupp som får ett mervärde därför att man också tar hand om varandra på ett fantastiskt vis. Och det känner jag, det har hänt direkt även här. De har connectat med varandra och upptäckt varandra och tar hand om varandra på ett jättefint sätt. Morteza Ramazan.